Jaha. Ja, vi skulle gärna vilja visa några av våra produkter. Okej. En produkt som går väldigt bra nu och har gjort under väldigt lång tid är våra vampyrtänder. Med extra långa hörntänder. Mm-hmm. Skulle du vilja visa? Det räcker nu. Det räcker nu. Han har sett dem. Varför är så arg för? Han är lite känslig. Det är inte alls. Det är du som är så elak jämt. Sen har vi då klassiken. Skrattpåsen. Den gör folk på gott humör på både kalas och firmafester. Vi vill hjälpa folk att ha roligt. Ja. Sen har vi en ny produkt här som vi tror väldigt mycket på. Farbror Entand. Ja. Ursäkta, vad tar vi för den här? Nej hörni, jag tror inte det här är någonting för oss. Men tack för att ni kom.